Ja, god morgon och välkomna tillbaka till Sandhamn. Det är återigen en sån här strålande Sandhamnsdag. Sandhamnshimmel har vi här bakom oss. Helt underbar Ja, morgon. nej, men nu har vi dessutom har vi fått in en ganska mycket båtar i hamnen. Ja, det har vi. Så nu när man gick på bryggan kom ner hit så är det är ganska mycket trötta seglare som går och gnider sig i ögonen. Men det är en fantastisk morgon, men lite vind för min smak. Jo, så är det ju faktiskt. Ja, vi har faktiskt en skog av master här bakom oss och fler kommer in. I natt så var det många från double-handed SM i ORCI som gick i mål. Vi har faktiskt en stor majoritet av gruppen som har kommit i hamn och i mål. Vi ska se på lite bilder från nattens målgång. Ja, det där var alltså bilder från målgången i SM i ORCI double-handed helt enkelt. Vi har även en hel del bilder från andra klasser som har gått i mål och båtar under natten, så vi tar och kika på det. Fantastiska bilder. Det är ju så underbart att vi har de här soluppgångarna som vi kan fånga på bild och båtarna som faktiskt går i mål då nattetid, så vi har de här vackra vyerna. Vi sa det att Sandhamn är faktiskt en fantastisk arena för det här. Jättehärligt. Nu har vi med oss en gäst uppe. Jimmy Hellberg. Jajamän. Du seglar på Trinity och ni har kommit i mål och troligen vunnit er klass. Ja, det känns ju väldigt skönt när man lyckas prestera med ett bra resultat. Verkligen. Hur har seglingarna gått för? Hur har det känts där ute? Det har känts kanon. Det var ju propagandasegling hela Gotland runt. Bra vind i starten, vilket hjälpte oss väldigt mycket. Vi har en ganska en båt som är lätt att surfa och plana lite med. Så det hjälpte oss att komma iväg och få en bra start. Och det kändes lite grann som att de rika blev rikare i det här racet. Det var viktigt att ligga långt fram. Vinden dog mycket mer för dem längre bak. Så att det var lite avgörande att man gjorde rätt vägval och verkligen var med
när tåget gick i början. Så upplevde jag det i alla fall. Så att, ja. Men det har ju varit lite, för jag har ju följt det ganska tajt, för det har ju varje stundtals minutstrid om även totalsegern mot Ja, jag hörde det. 100-fotaren. Vi såg ju nästan aldrig dem. Vi såg dem en kortis ute på havet, sen var de borta och försvunna. Så att, men det hände ju lite grejer. Vi stod ju och pratade på bryggan, du och jag, igår, liksom, som kan ha varit lite avgörande för i slutresultatet. Men du kan väl berätta vad hände? Nej, men den största incidenten vi hade, det var nere vid Hoburgen. Där blev det lättvindskryss och hux flux så började vår båt gå väldigt sakta. Och på Gotland runt så här så kan det vara väldigt kluriga vindar. Det är lite kallare i vattnet, det kommer varmare vindar över land och då blir det ganska skiktat. Vilket gör att man kan läsa väldigt mycket vind i masttoppen, men man har inte alls lika mycket vind nere i seglen. Och därför så når man inte sina vanliga farter och så. Men hux flux så tyckte vi det såg ut att blåsa rätt mycket och vi gick inte ens hälften så fort som vi borde. Och då blev man så här, men okej, så här skev kan inte vinden vara. Nu är det någonting som är fel med båten, vad har hänt? Stannar ni och backade? Så det slutade med att vi lovar upp i vindögat, trycker ut bommen, börjar backa båten. Och då ploppar det upp en stor tross med ett stort flöte på fiskeredskap som satt runt kölen. Ja. Men så hur mycket, känner du hur mycket, om du tar mellan tummen och pekfingret? Alltså det är svårt, jag vet inte exakt hur lång tid vi hade det där på och så, men jag försökte titta i våra loggar i Expedition i vår dator och det ser ut som att vi tappade minst 12 minuter där liksom, som vi höll på och krånglade med det där i alla fall. Så att, who knows. Och sen blir det ju alltid en butterfly-effekt över det där. Ibland är det bättre, ibland är det sämre. Vi halkade efter de som vi låg och raceade tight med där då. Vi tappade dem så de slank iväg runt Hoburgen. Hur påverkar det er? Jag menar, är det psykologiskt, tyckte du det var psykologiskt jobbigt när man tappar liksom linan till dem framför för att pusha båten? Så är det ju också. Liksom, det känns lite uppgivet. Så här, vi hade haft en tight fight med dem hela vägen ner till Hoburgen med Matador och Black Lily, som ju är större båtar än den vi har. Och det var väldigt bra för att driva båten hela tiden och att alla var på hugget. Och sen hux flux händer den här incidenten och de rycker iväg, rundar Hoburgen och då får de en ganska öppen reach där, vilket gör att de andra båtarna seglar extremt fort. Så genast så blev avståndet 6 distans till Black Lily och kanske 3-4 till Matador. Och då blir det så här, det här var jobbigt liksom. Och så ska man försöka, nu måste vi komma ikapp här, kämpa liksom. Men ni har ju kämpat er ikapp, ni bet ju ihop och faktiskt kom tillbaka ganska starkt efter Karlsöarna efter Karlsöarna uppe i Visby och uppe i Gotska så gick det ju var ni helt plötsligt tillbaka. Ja, där tog ju racet en vändning kan man säga. Vi hade ju haft ganska bra vindar upp till dess. Visst, det var lätt runt Hoburgen och lätt kryss. Och så var det mer vind igen på andra sidan Gotland. Och sen började ju verkligen det här högtrycksvädret komma in. Det kändes med varmare vind. Och mycket, mycket lättare vindar. Och som vanligt men det är ju väldigt vanligt att det blir lätt inne vid kusten, nära Visby där. Och så även i år. Och där parkerade både Matador och Black Lily. Men såg ni dem då så att ni kunde köra resultatet av deras stopp? Att ni exakt, det är det som är så fiffigt med dagens segling, att man har en AIS. Så man ser ju hela tiden de andra båtarna som är i alla fall inom kanske 10 sjömil eller så. Och då såg vi dem på AISen att där parkerar de. Där uppenbarligen vind, upp med kikare, börja titta där. Okej, det ser ju tunt ut inne vid land. Vi ska inte in för nära. Man vill gärna skära det där hörnet in mot Visby tight för att spara distans. Ja, men du la ut en liten film på din Instagram där det är tydligt att Black Lily har parkerat vid land och ni nästan forsar förbi. Ja, och vi har bra tryck bara 200 meter längre ut. Så det var små skillnader, men man kunde se det på vattnet att det är mindre vind där inne. Men samtidigt vill man gå så nära som möjligt. Och jag såg Black Lily skar liksom riktigt nära land över väldigt grunda partier. Så de var väldigt sugna på att segla kortaste vägen. Men det stod de ganska dyrt då, när de fastnade där inne. Och Matador fastnade också lite grann, men inte fullt så mycket. Medans istället för att vi hade ju normalt satt upp, när vi kom runt hörnet, det var halvvind och så kom vi runt hörnet och så blir det mer länsbetonat. Och då hade vi normalt satt upp någon Jennaker, något bukigt stort nylon. Men det hoppade vi helt över och fortsatte att skära med koden en bra bit ut och nästan höjdade för att hålla oss bort från det där området då. Så då var vi ju med i spelet igen. Och det var ju väldigt kul. Och så blev det
en bra fight mellan oss och Matador, medan tyvärr Black Lily var kvar parkerad där. Och vi seglade en bra bit ut, så det blev det här klassiska att man liksom fick ta sig långt ut från land och sen jippa in till Visby och köra tvärs in och tvärs ut. Det var liksom... Det är en klassiker. Liksom, lite av en klassiker. Ja. Och så satt man där och hoppades, så här, hoppas inte dör nu. Så här, det ser ut. Men vinden höll sig helt okej. Den höll sig hela vägen upp till Alma ungefär för er, eller? Ja, det blev väldigt lätt i rundningen. Matador jippade ut till havs. Och då fastnar hon i någonting lätt. Vi jippar in till land och håller liksom en båtfart på 4-5 knop i alla fall. Och ligger och gör några jippar längs land innan vi väljer att skära ut. För att det var någon vindgräns där helt enkelt som var svår att ta sig den har igenom. vi sett på ett antal båtar på vägen upp. Och det var precis som när Black Lily stannade. Det skilde liksom ett par 300 meter mellan båtarna och hux flux kunde en stanna och man fick vara oerhört på tå liksom och hux flux bara vända båten och man märkte att nu börjar lätta ur. Tillbaka in igen och så. Du Jimmy, bara en sista fråga här, för ni seglar ju, det är ju ett ganska ungt gäng också, är ni några rutinerade rävar ombord, så att ni har blandat rätt bra i besättningen, men väldigt duktiga seglare. Bara ta en minut, bara berätta om er besättning liksom. Nej, men det är överlag ett ungt gäng, absolut. Marcus Höglander är våran boat captain, kan man väl säga, boat manager. Det är han som håller i det här projektet och han är ung och har tagit in många som vänner till honom, duktiga seglare. Så att det är Vi ser Melk och Brenton ombord och där är några seglar som kommer direkt ur jollen nu. Ja, som kommer direkt ur jollen, har gått seglargymnasium, duktiga drivna seglare, men som kanske inte har seglat så mycket storbåt egentligen. Så att, det är ett ungt gäng och sen är det några äldre gubbar som är själva. Så. Men grymt och hatten av. Ni är den båten som vi har sett gjort det största lyftet bland annat. Alltså ni har seglat fruktansvärt bra. Det syns ju när man kan konkurrera med en 100-fotare som sätter banrekord och ändå var precis bakom. Så att, men vi är supernöjda med en sån pass liten båt ändå, som vi seglade. Det var kul. Ja, men underbart. Tusen tack Jimmy för att du kom hit och snackade segling med oss. Tack så mycket. Tack själv. Nu ska vi gå över till Joint Venture som har skickat in en rapport. Ja, vi tar en liten uppdatering här nu. Vi har 30-40 distans kvar till Alma. Vi är neck to neck med en annan X41 som ligger här på vår rambabordsida Aja. Och strax bakom oss så har vi ytterligare en X41 Oxygen som vi tampas lite med. Vi surfar i 10-11 knop här och det går riktigt bra. Vi ses vid Alma. Ja, Urban, 19 Gotland runt har jag hört. Har du någonsin kört Jannike både till och från Gotland förut? Nej, det har aldrig inträffat. Med tanke på att jag aldrig seglat runt Gotland med en Nacke-båt tidigare. Jag har heller inte seglat på Nacke runt någon gång tidigare. Det här är ju fullständigt fantastiskt. Vi har kryssat en väldigt kort bit och gjort än så länge endast 3 slag. Sen får vi avvakta och se hur många det blir på morgontimmarna vi ska ta oss från Alma in till Skarvskog på målgång. Ja, så är det dags igen då. Vakten. Klockan blir 12. Vi har en timme ungefär kvar till Almagrundet. Och sen ska vi bara blåa upp lite. Och så är vi snart i samband. Ja, då var vi strax i Sandhamn. Jag har målet bakom mig där. Och besättningen jublar av glädje. Närmar vi oss? Känns det? Bra. Hemlängtan. Nu har vi med oss Noah Bergstrand som har seglat med Team Pro4U. Och Noah, det här var ditt första Gotland runt.
Ja, det stämmer. Och det är ett Gotland runt som det verkar som om det är inte så man börjar segla Gotland runt. Det har varit väldigt fina förhållanden och ja, jag är lyckligt lottad att det här var min debut, ska jag säga. Verkligen. Du är bara 19 år. Vad har du hållit på med för segling tidigare? Jag har seglat lite jolle, mest med familjen. Men sen det är verkligen något jag vill hålla på med framöver. Så då hittade jag KSSS Offshore Clinic och den går jag just nu. Och då fick jag frågan att vara med ombord som ordinarie. Och ja, så det är det jag seglar just nu. Vilken chans! Ja, verkligen. Då har du nog visat framfötterna ordentligt om du får den möjligheten så pass tidigt, tänker jag. Ja, men det får man väl tro. Nej, men, och det är ju väldigt skoj för att Team Pro for You är ju en väldigt mixad besättning med killar och tjejer. Och Patrik har ett ganska ungt gäng ombord men fantastiskt duktiga seglare. Och det var seglat väldigt bra. Vi har ju följt dem, du och jag, under resans gång och vi ser att det sista biten upp från Alma upp till målet så har de ju seglat upp sig rejält och leder idag OSI full crew-klassen på det. Men samtidigt är det också, det är ju härligt att ha Noah som nu, som hon berättar, går offshore-kliniken där och att vi får de här chanserna att få vara med i de här duktiga teamen och lära sig även i skarpt läge för att kappseglingen måste man köra även, eller så här, man måste kappsegla också. Det går inte bara att träna för då lär dig liksom de stora grejerna. Det är det som händer när vi är ute och kappseglar. Så att det är underbart att se Noah ombord och är med och köra liksom. Verkligen. Kändes det bra? Kommer det bli fler Gotland runt, tror du? Ja, men det tror jag absolut. Eller det tror jag inte, det är jag helt säker på. Du fick blodad tand nu. Ja, men precis. Jag fick höra många historier om hur det kan vara på andra Gotland runt, men det skrämmer inte. Nej, det är ju en riktig väldigt... så propagandastart för det. Ja, men precis. Och stämningen varit ombord på resan runt med det gänget? Men, superkul. Som sagt, vi är ett väldigt blandat gäng och många är unga. Och ja, men, vi har mycket gemensamt och mycket att prata om. Också mycket som inte är gemensamt. Men ja, vi har ju liksom seglingen som grund. Det är därför vi är här och tycker det är kul att hänga med varandra och sådär. Jättehärligt. Tusen tack för att du ville vara med, Ja, Noah. underbart. Och kul att du hade så här ett första Gotland runt också. Ja, tack så mycket. Nu så ska vi gå vidare till Gotland. Andreas är på plats och kör sin sista rapport från Gotland. Då kör vi vår sista update här från Gotland. Vi befinner oss igen i Visby vid bojen här och det är stiltje. Så att båtarna som är på väg in här, de håller inte många knop tyvärr. Men de båtarna längre ner mot Hoberg som rundar nu, de har ändå fortfarande vind. Vi hoppas att det kommer in mer här mot lunch eftermiddag så att båtarna kan ta sig in hela vägen in mot Sandhamn. Vi önskar dem stort lycka till här sista biten och vi får helt enkelt lämna här från Gotland för i år. Så hoppas vi att vi ses nästa år igen. Ja, för resten av Sverige så är det här den ultimata sommardagen, men för seglarna där ute i Visby inte lika härlig. Jag tror det är nu lite frustrerat på några håll där, även om det är jättefint. Det kunde varit värre, det kunde regnat också, eller hur? Absolut, men det kanske hade varit lite mer vind då också. Ja, men tack till Andreas för de här rapporterna från Visby och Gotland. Nu tar vi och kikar på de här otroliga rapporterna som vi får från seglarna där ute. Alla som skickar in video och bilder, så kör vi ett litet medley av det.
som vanligt jättefina bilder från seglarna. Det verkar vara gott humör ute. Vi såg några som dansade dessutom. Det gäller att hålla sig sysselsatt när det så liksom, och inte sitta still för mycket så man stelnar till. Verkligen, så är det ju. Nu ska vi besöka Groundbreaker igen, de som har rapporterat till oss dagligen. Och de har sett på lite problem. Nu har de rundat Hoburgen, men under gårdagen då gick det inte riktigt som planerat. Ja du Alice, det har varit en händelserik andra dag under Gotland runt på Elan 310 Groundbreaker. Ja, det har det. Vi fick lite mer vind och började kryssa ner längs Gotland. Och när Niklas står och styr så märker han plötsligt att han inte riktigt får någon roderverkan. Vi kände att det var väl egentligen dags att reva, så jag tänkte att vi revar och ser om det bara är att det är lite trögt på grund av det. Men så var inte fallet. Tji fick jag. Ja, istället så var det så att en liten klacksprint hade hoppat av så att rodersystemet hade liksom kopplat ifrån sig på babordrodret. Så då var det ju ganska viktigt att ganska snabbt vidta vissa säkerhetsåtgärder, kan vi väl säga. Framförallt när vi skulle göra ett slag och gå över på att använda babordsrodret så var det viktigt. Och vi satte dit nödrorkulten och det gick ganska bra att styra på den. Och sen var det dags att ta sig ner i utrymmena här och leta efter både den här klacksprinten och sen försöka få dit den då rodren måste stå i samma vinkel när man gör det. Så vi fick rulla in lite segel och kommunicera med varandra väl nere från hålen i båten och upp till våra 2 rorsman som stod där uppe. Ja, tyvärr fick vi inte rätt på bild, men jag tänkte att jag ska krypa ner här i Skansen igen och så ska ni få se hur det såg ut, eller försöka förklara hur det såg ut i alla fall. Så absolut. Häng med! Ja, men så här ser då hela konstruktionen utav vårt Gefa-rodersystem ut. Det är alltså 2 styckna stockar som går ner till rodret, eller rodrena, som sitter ihop på en gemensam arm som styrs från rokulten uppe på däck. Och här uppe, den här kopplingen som kopplar an till babordsidans roder, den hade gett upp. Det var mycket troligtvis tack vare att de här insektsbultarna på baksidan hade börjat gänga upp. Och sen så hade den här klackspärren, den som sitter här, den hade släppt. Och då kunde ju hela den här anordningen snurra fritt, vilket man absolut inte vill. Då har du ju som sagt ingen roderverkan i det rodret. Men det löt sig fint och nu är vi på väg igen. Hoppas nå Hoburgen i natt. Ha det bra. Nu ska jag gå på natt. Andra dagen börjar lida mot sitt slut och vi på Groundbreaker håller just nu på att kryssa längs med Gotlands sydöstra kust i 5 meter per sekund ungefär. En jättefin kväll har vi haft. Och det är ju några andra båtar som också ligger här och kryssar. Fler från SRSD-gruppen som vi har sällskap av. Vi och de fastnade i lite stiltje igår och även tidigare idag. Men nu är det superkul att det blåser och vi har fart och vi ser verkligen fram emot att runda Hoburgen senare i natt. Vid 06:10 i morse så rundade Team Groundbreaker Hoburgen och sätter fart mot norrut, mot Visby, Almagrundet, Sandhamn. Snart är revanschen fullgjord. Nu har vi haft snart 2 timmar utav helt fantastisk undanvindssegling. Vi slängde upp en lite mindre blå. Det räckte ju inte. Det blev den stora gula. Vi väntar väl oss att det kanske blir lite mindre vind under dagen. Hinna till ikväll. Nej, det kommer nog inte ske. Men vi är glada ändå. Maten börjar sina. Vad gör det? Allting är bra. Humöret är på topp. Nu kör vi mot Stockholm! Alltså, vilket humör de verkar vara på nu. Nu har de äntligen rundat. De är så lyckliga över det här. Ja. Men det där utrymmet vid rodret, det såg inte rimligt ut. Nej, det är trångt att lyckas filma där bak också och börja ligga där. Det är ju absolut längst bak vid akterspegeln och det är inte mer än så högt någonting. Nej. Men samtidigt så imponerande att de fick ordning på det och att de har lyckats mäcka ordning i roderna. Det är ju en vital del för att ta sig hem. Ja, de vill ju verkligen gå mål till varje pris. Ja. De bröt förra året och i år är det alltså deras revansch. Så de ska nog gå i mål till varje pris, tror jag.
Ja, men apropå Groundbreaker och Skippo, då tar vi och tittar lite grann på Skippo-kartan, vart vi har båtarna. Och vi ser ju det har rullat in under natten, men vi har ju ett pärlband uppe efter Gotska Sandön som är på väg uppåt. Sen har vi ju en bit, där är ju ett litet glapp till de ner som ligger utanför Gotland, och det är ju tydligt att det är de båtarna som fastnar i bleket tidigare och har kommit runt först nu, så det har blivit ett litet, de har tappat lite linan till de framför, men just nu så ute på är det väldigt lätt, så att det går inte jättefort, men större delen av fliten är ute på banan fortfarande. Jag tror att vi får fråga Kristina. 90 båtar fick jag höra att vi har kvar ute. Precis. 60 har gått i mål och 90 båtar har vi kvar där ute. Så majoriteten seglar fortfarande. Ja, precis. Och några av dem kommer in först torsdag natt. Men ja, precis. Och vi kunde även se Skippo-båten där längs med Ekstakusten upp mot Karlsöarna. Ja. Så att de närmar sig Visby nu också med stormsteg. Då tar vi och kikar på resultatet som det ser ut just nu. Vi har double-handed SM i ORCI då. Ja, och där vi ser ju att Nike har 20x43 med Martin Angsell var ju ner en bit igår och har faktiskt seglat upp sig väldigt, väldigt bra. Ligger nu på en pallplats, men fortfarande har vi Andreas Hamrin i Amazigh. Frågade honom i morse. Figaro 2an som är de har haft ett ganska bra järngrepp om den ledningen. Fredrik Rydin i Jolene J121 är fortfarande kvar där uppe på en andra plats, och Martin Angsell i 2043 på en tredje plats, och då ska man veta att den är sjösatt för endast 2 veckor sedan. Det vi kan se lite grann det är att Filip Skröderhem i Vitesse J99 som har varit uppe och huggit hela vägen ramlar ner här på slutet till en 6:e plats. I övrigt är det ganska jämnt skägg. Ja, tack. Då går vi över till double-handed SRS istället. Och här har vi flera båtar som har gått i mål. Ja, och där har vi fortfarande boxen på 36 Anterna. Leclerc, de är fortfarande, de har kommit i mål, så att vi får se vad som händer, men jag tror inte det är så många som kommer och rucka på den. Då går vi över till SRSC. Här har vi också några stycken som har rullat in. Vi ser ju här det blåa tyder ju på att de har gått i mål. Ja. Och vi ska se vad har vi ute fortfarande som skulle... Nej, den här är vi nog nästan klara med, det skulle jag säga. Rebellion Vindrus momentum på en första, andra, tredje plats. Däremot på den vår favorit Atoa ramlar och Atao. Ja. Jag pratade med dem, de var fan också på slutet. Men det var sista målrakan från... Almagrundet in till mål. Det var där. Det var absolut sista. Så tajt är det. Men de har gjort en väldigt bra segling hela vägen. Ja. Så hatten av. SRSB. Ja, och den skulle jag vilja säga, den är klar. Det är ju Figaro 2an, Arcona 34 och Linjetten som där Ho Valley, Tikiminos som är... Den hade vi lite grann räknat med att den ska vara där uppe. Men de har bytt lite platser, och Alvina. Precis. SRSA. Ja, och den pratade vi igår. Vi hade ju Jimmy här. Och den spikade vi ju redan igår kväll, kunde vi se. Trinity Matador, ett jobb. Och kul också, Warpath på en 4:e plats. Den de har seglat bra. CAG har också gjort ett bra race. Pratar med dem lite. De tappar lite grann kontakt med de framför och kommer aldrig riktigt tillbaka in i matchen. Men, och här ser vi att det är bara blå text, så här har jag faktiskt topp 15 alla gått i mål. Då kikar vi på ORCI Full Crew också. Garmin Team Pro for You.
Här hade vi Noah med oss uppe också. Ja, och de har ju legat lite längre bak i fältet, lite längre ner i listan och lurat. Men sista natten på vägen upp har de tagit ett ordentligt hopp och går in så på första platsen. Och det var även där, sista från Alma in. Då kom det där skiftet vi har pratat om. Och de lyckades nyttja det på ett bra sätt och ta sig förbi Black Lily. Renterbank JPK 1030 har också seglat väldigt, väldigt bra. Och tittar vi ju även X40-jäktaren Oxygen pillar sig upp ganska bra och slutar 5:a. Så att de har seglat upp sig. Så ja, bra jobbat. Ja, vi tittar på totalen också som det ser ut om vi slår ihop alla olika klasser. Då har vi Blackjack i topp. Trinity och som det ser ut nu så lyckades inte Matador och Black Lily kliva förbi havsörnen 3 i mockan som stannar på en 3:e plats. Spännande. Då har jag med mig Kristina. Ja. Välkommen upp, du är seglingsledare. Ja, det är jag. Ja, hur har du haft det hittills? Mycket, mycket bra, men mycket intensivt. bra. Det blev ju ett Gotland runt som var lite annorlunda kan man säga. Men det är fortfarande, vi är många funktionärer som jobbar här. Vi har drygt 70 funktionärer och vi kommer fortsätta att jobba här. För att det kommer vara många båtar som inte kommer in riktigt som vi brukar ha det kan man säga. Så att troligen så kommer vi ha båtar som kommer in framåt kvällen och sådär. Så att vi kommer fortsätta att bemanna. Vi fortsätter att bemanna. Även om vi har prisutdelningen nu ikväll klockan 5 så har vi ändå i alla fall, toppbåtarna kommer ju vara färdiga vilka placeringar de har, men vi finns kvar här för de som fortsätter tävla. Ja, och men det kommer ju troligen vara till exempel SRSD som inte kommer vara fullt klar. Så vi har en ambition att vara klara med så mycket vi bara kan. Vi sitter inne här med vår race committee och räknar för fulla muggar och försöker dela ut priser så mycket som vi kan garantera att ha ett bra pris på. Och resterande kommer vi återkomma till. Men vi kör som planerat. Planen här då. Ja, jag läste en Facebook-kommentar nu på morgonen där de skrev att KSSS gör ett fantastiskt jobb. Vilken grej Gotland runt är. Så det får både du och alla funktionärer verkligen ta åt er av. Ja, och det är många som sliter hårt. Och jag tror korvtältet är ju otroligt uppskattat till målgång och sådana saker. Men sen också har vi ju faktiskt en protestkommitté och vi har jury också. Just det. Ja, det är många som bemannas här ute, minsann. Jättetack för det, Kristina. Jag tror att jag fick en sån fråga, jag kan flika in. Ja, precis. Det var många frågor på Facebook kring den här incidenten som vi hade i starten. Och då är det ju så att vi har en jury och en protestkommitté. Och vi har fått in en protest. Och så våra domare sitter just nu att planera den protestförhandlingen. Så när det är avslutat så kommer då eventuellt prislistan att uppdateras, så stay tuned. Just det. Tack för det. Jättebra instick där. Då tar vi en kik på windykartan och på hur vinden kommer att se ut närmsta tiden. Då ser vi mycket blått igen. Ja, och det kommer att hålla i sig nu under förmiddagen. Och vi ser ju att en stor del av fältet ligger just i det blåa. Det är jättelätt och vi vänder oss ut och tittar ut här utanför Sandhamn. Det kommer några båtar, det går inte fort just nu. Men det kommer under eftermiddagen, om vi snurrar fram till klockan 2 så ser vi återigen samma mönster som vi gjorde igår, att det fyller på söderifrån. Så att, och den höll i sig ganska länge igår, den höll i sig långt efter midnatt. Så att de som ligger utanför nu, du ser det är nästan gult, så att de kommer ha en jättefin resa upp. Så att jag tror att de är väldigt tacksamma för det, för att nu gäller det att hänga på det här, för framåt torsdag så kommer det komma väldigt mycket vind från annat håll. Men vi ska se om då hoppas vi framförallt större delen av fältet är igång, men vi ser att det gula kommer så sakteliga in från väster, så att och vi har ett lågtryckscentrum som kommer att passera med vindar upp till 24, 25, 30 knop. Liksom. Så vi får se vad som händer med det. Men då hoppas vi att vi har fått in alla de här båtarna. Ja men precis.
Det var det vi hade för idag. Ja, eller för och den här sen har morgonen. vi ju prisutdelning ikväll. Det har vi. 5:00 har vi prisutdelning här på plats. Scenen. Vi har ju i och för sig börjat lite grann i veckan med prisutdelning. Vi hade ju Lasse Åberg här som tog emot midsommarpokalen. Sant. Kändes nästan som vi hade New Sweden och Kookaburra här bakom. Ja, det var mycket. Ja. Jag satt och tittade på filmen precis innan och det var en väldigt speciell känsla att se Lasse Åberg här också. Han är ju verkligen den som har satt lite av alltså de lingon som vi snackar. Det är inte som att vända med en optimistjolle med Blackjack till exempel. Ja, nej, men det ska bli härligt att få hylla seglarna. Ja, det ska det verkligen bli. Tack för att ni var med oss nu på morgonen. Vi är tillbaka ikväll 18:00 och för de som är här på Sandhamn så hoppas jag att vi samlas här 5:00 då för prisutdelning där vi kan hylla våra seglare. Tack så mycket och på återseende. Every challenge our professionals face goes into everything Helly Hansen makes.